Tre tips om text. 1. Börja skriv. Kör ut allt du har. Sen går du tillbaka och redigerar och kortar. Och då ska du vara brutal. 2. Stå inte och stampa i farstun. Kliv rakt in i händelsernas centrum. Då får du läsaren eller lyssnaren med dig och som börjar undra, vad händer här och vad händer sen? 3. Läs upp din text högt för dig själv, för då hör du direkt om det är någonting som skorrar, låter konstigt. Krystat. Lycka till! Och du, jag fyller år idag, så att om du önskar mig grattis i kommentarsfältet, då blir jag jätteglad. God jul!